Du kan ta det här. Jag har ingen aning om vad jag ska använda det till. I am a party and I am a party and... Okej, nu börjar det bli mörkt. Nu börjar det bli natt. Nej, så. Det är inte så farligt. Åh, oh, sista. Men det är ju rätt höjd den, alltså. Jag är en party. Är du? Ja, faktiskt, det är jag. Vad problem med det, eller? Shit, du har någonting som... Nej, kanske. Wow, måste pit. Kom igen, run nu! Niklas, du klarar det! Kom igen! Va? Kom igen, du klarar det! Kom upp lite tid. Okej, det är tre bilder jag fick. Jag känner mig rapad nu. Det låter bra. Det är tre villagers här. De är rädda för natten. Tänker man. Säger att vi ska ha... Så här. Vänta, sover ni eller vadå? Ja. You don't say. Okej, jag ska sätta min säng i huset här borta. Oh yes. Ni sprang upp där och ni var väl i grottan här nere? Nej. Nej. Eller vad fan, vad var ni? Fan. Bög, flytta på dig. Flytta på dig, din lilla invalida village gay. Han står i dörren, kom nu. Vad var det ni minade? Vi minade din, eller grottan ju. Här och sen... Jag ska gå och hugga den här, ja. Men jag kollar om man gör en breaker. Alltså, kunde jag hugga den här, ja? Som du såg, Victor? Ja, jag tror du kan göra det med... Hur det är, ja. Gött, eller... Okej, för vi tar en electronic circuit. Här är verkligen designen, alltså. Electronic circuit och... Här ska det bli jobb. Mm. Nej, fan, vad fel. Electronic circuit och en... Visst är där den? Vad sa du, Victor? Om vi tar en electronic circuit... Se, det var det. Electronic tube. Ett silver är bra. Ja, då behöver man då behöver vi bara obsidian, fyra obsidian, en diamant och en advanced maskinblock och en boll. Ja. Behöver vi då? Ja, där får till vägen stickt, okej. Okay. Mm. Behöver en boll. En boll, det vet ju du hur man gör, så får du göra det. Mm. Jag kan göra advanced maskinblock. Då behöver vi en mass compressor. Vi behöver en mass rate och compressor. Det löser sig. Mm, jag kan bygga en mass rate. Kan ni göra typ några facklor i något slag? Eller inte? Niklas, har du några facklor där uppe? Ja, kan jag säga att det är med en bunt? Jag behöver järn. Järn? Men det är... Ja... Det tror jag var säkert. Behöver mycket järn. Mycket. Järn? Nej, men det var inte hittat någonting. Behöver väldigt mycket järn. Vänta, facklor skulle du ha. Passa. Passa, vad tog de vägen? Vänta, du kan ha lite kol. Vänta, har du kol på dig? Nej, men det finns kol där nere. Ja, men då kan du ha fler. Ja. Men det är lugnt, det klarar jag mig på. Det är inte så långt ner kvar ändå. Så. Ska vi se. Vi har ladder så vi kan göra så en... Mm. Eller rätt ner med marken. Solid fuel firebox. Lit fuel firebox. Iron tank. Rock crusher här. En rock crusher. Ja.
Rock Crusher. Block of Steel. 4 diamanter och 4 pistons. Du får 4 Rock Crusher. Steel ingot. Vi behöver steel. Hur gör man steel då? Steel, det gör man utav tin och koppar, tror jag. Att man smälter ihop på dem. Tin och koppar. Jag tror vi har tin och koppar. Ja, jag har båda två på mig, så ja, svar positivt. Vi behöver en alloy furnace. Det har vi inte. Tin och koppar. Så negativt. Alloy negativt. Furnace. Power furnace, blast furnace, furnace heater, lag furnace, industrial furnace. Oh, diamond. Va, hur mycket? Jag vet inte vad jag ska... Och det var precis där jag tog rakt ner också. X-ray. Typ. Lead mint. Och så behöver man insulet coil. Tre. Någon släng. Vilken fan tre. Är det nog? Ja, tre. Det var inte så många, men det var väl en del ändå. Vad är det viktigaste du har utav diamonds förutom tools? Okej, jag behöver sten. Ja, det är det mycket. Nu gör ni det finns viktigt i det här som man kan göra sånt. Eller typ olika grejer. För att i täcket var det ju kondens, eller typ det viktigaste med diamanter. Kolla. Ja. Okej. Vet du, sängen kan flyga i luften då. My flying bed. Hur många vet jag, stegar har du? En del. Jag tillverkar hur många jag vill. Okej. Okay. Så alltså du har creative, alltså om du hur många creative? Ja, om du kan göra hur många du vill. Nej, men jag har ju mycket ved här. Så jag kan crafta ett mycket. Precis. Uppdot. Nu ska jag bara ta bort någonting. Tog jag veden slut? Okej, då ska jag rakt ner här. Då ska jag bara... Oh, iron dirt. Oh, vad är det här för något? Kan du kolla vad det här är för något? Vad är det här för år? Niklas. Va? Niklas, vad är det här för år? Vänta, jag håller på att lägga golv här. Vilken då? Oh shit, det är det appetite, är det inte det? Vänta, nej. Det är appetite. Ta det. Vad sa jag att det var för något? Appetite. Är det inte det? Jo, det är det. Jag lovar att vara stör där. Appetite. Ja. Vad gör man av dem då? De liknar diamanter, så man har dem som kristaller. Man ska... Jag vet inte. Man har dem som korv. Du, din korv. Men korv är gott. Jag sätter på en... Ja. Och mer än vad du kan ta. Kan du kasta ner lite stegar? Hur många stegar behöver du? Många. Kanske många. En stack. Oj, det är en halv stack. Men jag kan ner en halv till. Tackar. Ah! Okay. Det är inte mitt fel, ditt fel. Det var ditt fel för du grävde. Jag kommer. Vänta, jag kastar ner lite mer. Vänta, töm ut dem här. Så, nu ska du nå ungefär en stack. Ungefär, ja. Så tänker vi till ytter, ska vi ha mat utav de här kommer på. Då får vi lägga in kol, var det något sånt där inne? Ja. Alltså, vi får täppa för lite här. På lite facklor. Facklor, du ska hoppa, du. Sand, kan inte någon, eller om vi säger, jag kan nog hitta lite sand. Va? Ta på havsbotten här. Jag brudar den här lite. Oh shit.
Man hör.